labyrint. Och universum ser ju som en labyrint, och livet är en labyrint. Det är en urgammal syn, tecknat av labyrint. Och den här förebilden för den här labyrinten, den tog jag i världens vackraste kristna katedral, Chartres, i 10 mil söder om Paris. Fantastisk kyrka, den här stora domkyrkan. Och i det ligger, i golvet ligger den här typen av cirkellabyrinter. Mm. Där man inte kan gå vilse på när man går, utan man knallar på. Mm. Och så har jag en granne här, en civilingenjör, pensionerad, och han tyckte om att han var IT-tekniker. Men vi ville sluta med sådana vi inte behövde, och vi har smidigt tillsammans. Mm-hmm. Jag tycker så trevligt att ha gjort den där. Och om man går in här, då snurrar man runt och far hit och dit och ut och ut. Det är ungefär 12 meter in i centrum. Och i centrum, det finns en kub. En fyrkant. Och ni som har läst mycket Bibeln och teologi, ni fattar genast att det här är symbolen för det allra heligaste, som var en kub. Det är också symbolen för det himmelska Jerusalem, som var en stor kub uppe i förebild uppe i världsrymden. Och med den underbara muren med de 12 pärlorna, etc. Ja, det är mitten där. Det är himmel också. Börjar man också. De här, det är lite uppmuntrande lyktor. Det är frälsarkransen. Ja, den lyser lite när man går på vägarna. Uppmuntrar vi varje val här. Och så står det lite, den heter Det docta ignorantia, själens labyrint. Den vetande lärdomen, icke-vetandes lärdom, icke-vetandes lärdom. Cusanus, en stor teolog på 1400-talet. Matematiker, mystiker, kardinal, påven, ställföreträdare. Ja, Cassinus. Så står det här. Grip själens gyllene tråd. Dess namn är förtröstan och kärlek. Det är en citat från lilla Therese. Och det tror jag håller. Det är själens gyllene tråd. Det är förtröstan och kärlek. Jag la också här en gyllene tråd först, men du fick det aldrig snyggt. Nej. Så jag tog bort den, den är osynlig. Det 18 lyktorna bevarade fot från fall. Det förde från mitten i allting. Ej längre periferi och åtskillnad. Ej ensamhet och fjärran. Gud definierar Cusanus. Han är ju matematiker. Det är en sfär där som saknar periferi och endast äger centrum. Överallt där Gud är centrum. Det är den tanken. Man kommer mot centrum. Det är samma sak som vandrar in. Och så är det lite då känd doften från rosa mystika. Den kommer från landet där tankarna funnit ro. Så är det bara grabbar på som var framme. Du är gränslös, du är nära, du är ljus och jag är din. Mm. Så. Du hoppar över räds är mörkret från Moas mystika. Ja. Det är ljus i Guds öga. Ja.
Det är också väldigt fint. Det tror jag. För i det allra heliga så var det nästan alltid mörkt. Och det står i den heliga skrift att om Gud att han vill bo i töcken eller i mörker. Och det ser man inte så mycket, så man får ju nöja sig med det. Det här är någonting som håller också en sån här nedgångsperiod om man koncentrerar sig på det. Vad tror du om jag undervisar ju blivande pastorer och präster och jag tyckte att det var så svårt att jag kände att jag behövde vara ärlig med dem vad de kommer ut till för verklighet. Att det kommer vara halvtomma kyrkor i många fall. Och det kommer vara så. Så jag skrev en text i sändaren när jag skrev ibland om att vintern är på väg i kyrkorna. Och vi kommer få se drastiska nedgångar. Och många blev ju väldigt liksom, bestörta av den texten eller upprörda och tyckte det var. Men jag ville säga till dem som jag avslutar texten då att det här är en tid då liksom vår uppgift är bara att vara trogna och att övervintra i väntan på en ny vår. Alltså, det här är inte slutkapitlet. För risken är att man då att man anpassar sig eller blir inte frågar vad ens kallelse och ens uppgift är utan frågar vad man ska göra för att göra människor nöjda och sådana saker. Ja. Och det riskerar att man urvattnar och sekulariseringen. Man släpper in sekulariseringen i kyrkorna på ett sätt som blir negativt. Och då ville jag skriva en text som handlade om troheten där. Ja. Hur tänker du kring det? Liksom, vad ska man? För du talar mycket om trycket och att kristendomen är utsatt idag. Och att vi är, men du säger också när du säger nedgångstid, då anar man ju att du ser en någonting annat också. Ja. Att det här är en period så att säga. Som vi ska övervintra då kanske. Vi vet inte hur länge det var. Men visst, det är en väldigt tydlig period när också kulturen inte vet vad den, vilken vikt den ska ha. Jag såg man hade haft en enkät bland olika kulturpersonligheter på en mer eller mindre världsbasis. Nyckelordet för vår tid. Och man enades i slut om att snabbare var nog det allra bästa. Allting ska vara snabbare. Fortare. Men man koncentrerar sig på att det ska vara snabbt. Men inte på vart man ska leva. Och perspektivet blir bara kortare och kortare. Och vi som företräder evigheten ligger ju lite risigt. Det må man ju säga. Ja. Och därför är det naturligt att det är svårt för ungdomar att riktigt fatta vad det är frågan om. Där jag började min första